Den som lägger det högsta budet kommer få pengarna och betala sitt bud, oavsett hur högt eller lågt det vid det tillfället har blivit. Men den som när auktionen är över har lagt det näst högsta budet kommer också att få betala hela sitt bud, men inte få någonting för det. Och med det så tänkte jag att auktionen helt enkelt kan börja. Så är det någon som vill ge mig 5 kronor för 200 kronor? 5 kronor, 5 kronor för 200 kronor. Någon som vill ge mig 10 kronor? Oj, det var väldigt, väldigt snabbt. 15, vad var nästa? Där 15. Går du upp till 20? 25, där nere. Ja, jag hade ingen riktig strategi. Ja, bara körde på. Helst skulle jag gå liksom plus minus noll, försöka få det. Men som sagt, jag tänkte inte förlora någonting. För jag förstod att någon kommer gå över. För jag vet att killarna i plutonen är någon. Det är alla, liksom, alla kämpar liksom. 30 först där. Är du på 35 då? Sen var det du. 45. 100. Oh, det där var riktigt bra. Det var faktiskt mannen bakom här var på 105. Du var precis efter. Betyder det att du går upp till 110 då eller? Ja. Det blir 110. 200 spänn för 110. Det är fortfarande en dubbling, så det är helt okej. Okay. Så vi har 115. 120. 180. 180. 175. Nu börjar det bli rätt mycket att förlora för den ena av er. 185. 185. 190. 195. 200. Vänta nu. 200 kronor för 200 kronor. Nu går det inte längre att tjäna några pengar. Och kom ihåg att den som blir tvåa i auktionen också måste betala sitt bud. Det är nu det riktigt intressanta börjar. Och målet jag satt upp då efter ett tag var 195. Då tänkte jag, då sätter jag liksom gränsen. Men sen när man var då på 195 och han bjöd 200, då skulle jag ligga 200 kronor back. Så då var det lika bra att bjuda 205, för han skulle ju hoppa ut då, trodde jag. 210. 215. 220. 225. 230. 260. 265. 270. Nej, jag trodde att någon mer skulle hänga på så man kunde avsluta själv någon gång. Så man slapp vara med länge på pengarna. 310. 315. Tanken var ju att jag starkare än honom och lätt kommer vinna. Han hoppar ut snart och då kommer jag ändå gå hem med kanske 50 kronor i förlust. 385. 390. 395. 400. Stannar du? Vad hände där? Ja, vi pissade upp varandra ganska bra eftersom båda två kan spara ändå en 100-lapp på. Eller 200 spänn på sitt bud. Så. Men just nu så kommer en av er få betala 400 kronor för att få 200 kronor. Den andra av er kommer få betala 395 kronor för att inte få någonting alls. Vad hände där? Får jag be då vinnaren och förloraren att kliva fram? Trevligt att träffa dig. Väldigt trevligt. 200 kronor är dina. De, och jag får? Var det 400? 400 landade du på. Tack. Ingenting är ditt. Är jag rädd? Och du ger mig? 395. 395 kronor. Varsågod. Tack. Ska du ha? Ni kan återgå. Ja, det har gått upp till 500. Har du det? Vi människor hatar att förlora saker. Det är det värsta vi vet och ibland fattar vi väldigt dumma beslut i vår strävan att inte förlora. Ja, men titta, jag tänkte 195, fan, det kan jag köra till. Om du spelar verkligen 400, jävla smart, vad det är då?